All right, så vi ska tapetsera den här väggen, men den är ju lite besvärlig för den är ju rätt ojämn med den här juteväven på. Då kan det ju vara lite nice att det är lite slätt innan. Visst, ni kan ju tapetsera, smacka på det här direkt, men det blir inte så jäkla snyggt. Man kan tapetsera en tegelvägg också, men det är inget jag rekommenderar. Utan man kan använda 3 olika metoder egentligen för att komma ifrån det här. Antingen kan man slita ner den här vävtapeten, vilket är jäkligt mycket jobb. Eller så kan man bredspackla det här, vilket också är väldigt mycket jobb. Eller så kan man ta det vi tänkte göra, lite enkla vägen och använda en coverprodukt från Duro. För att helt enkelt få det här slätt och fint. Man skulle kunna kalla det för en sån här renoveringstapet. Det kanske ni har hört förut. Men innan vi ska göra det så måste vi kontrollera att det här är torrt och rent. Jag tänkte att du ska få göra, älskling, och visa hur man gör. Ja, men nu kan vi inte tapetsera där för nu är det blött där. Ja, men det är rent i alla fall. Ja, vi får börja här. Okej. Nu kör vi. Limma, skitenkelt. Rolla direkt på väggen bara. Pensel, kan man ta så här för att komma åt kanter, hörn, lite små skrymslen och vrån. Men annars så är det bara rollen. Upp och smaska på. Och sen så brukar jag ta loss locket från burken så här. Man känner sig som en liten konstnär, men det är mycket lättare att få med sig liksom allting upp än att hålla i en sån här stor hink. Den är vattenlöslig den här också, så det går bra att slabba lite på listen. Det är bara att torka av med ljummet vatten sen. Då de här stora ytorna ska vi faktiskt rolla på. Oj, man ska vara lite försiktig här också för det kommer överallt. Vi rollar 2 vådlängder åt gången så man inte behöver göra moment så många gånger. Och det här är verkligen bara att kleta på så gott det går. Vad har du gjort? Ja, det är sånt som händer. Okej, det är inte en sån film, Daniel, du vet. Jag ska måla hela världen, lilla mamma. Jag tror det är första gången du sjunger den. Sen kommer inte jag ihåg någon mer text. Vad ska du upp och smaska på listen för? Jag har ju gått nära med penseln där. Ja, men jag ser ju inte längst upp om man når dit penseln här, i och med att den här är rund. Lugna sig lite nu. Jag stod upp och torka rent efter mig sen. Ja. Vad gör jag? Går och hämtar papper. All right, så det är dags att få upp första våden. Och den vill man ju helst att den ska sitta rakt. Och såna här gamla hus, de är ju inte raka. Så då gör man så här. Ta en sån här tumstock. Det har de flesta hemma. Eller måttstock som det faktiskt heter. Jag vet att den här våden är 1 meter lång. Upp med den. Gör en liten markering. Sen så kan man loda ett rakt streck här. Snöre, liten tyngd kanske. Vattpass, många som har det. Håll upp på lilla strecket. Sådär, markera ut. Eller så kan man ta laser som latmaskarna, byggbögarna använder nu för tiden. Och sen så sätter man då första våden mot det här strecket eller i närheten utav. För då vet man att första hamnar rakt. Då har vi kommit till själva huvudmomentet här när den här covern ska upp på väggen. Vi lägger rullen på golven, ser till att insidan, alltså det mot rullen, är mot väggen. Och så skapar vi lite överlapp längst upp när vi nu placerar in den här. Så man kan skära längs kröningslisten här uppe så det blir rakt och fint. Vi lämnar ett litet överlapp även här. Så skär vi det mot listen sen, då blir det en jävligt snygg övergång. När man väl har fått upp den på väggen så vill man ju få bort allting, all luft under så den här faktiskt fastnar. Och då får man ta en sån här spattel, lite försiktigt, dra över. Man ska inte trycka för hårt, den ska liksom bara fastna. Då går man från mitten och ut till kanten, längs hela tapeten. Uppifrån och ner gör jag. Det första gick ju enkelt som helst att få upp. Det här blir ju helt slätt. Precis som en finnig tonåring tror att en concealer ska fungera. Som ni ser är det heller ingen mönsterpassning på den här. Så när man sätter nästa, då ska man bara se till att få det kant i kant. Vad kallar du mig? Lite fyrkantig. Nej, och det är faktiskt en bra kant på den här eftersom de är ganska tjocka. Så det är ganska lätt att få den mot. Men, alltså det där, kolla! Ja, det bara glider in. Men vad var det där liksom? Jag har inte ens ansträngt mig. Fast du har inte gjort nederdelen än. Nej, men jag har inte kommit dit. Magin bakom just den här produkten, det är att den innehåller glasfiber. Och den sammansättningen gör att man inte ens behöver använda kniv för att dela på den.
Utan den kan man liksom bara kapa med spateln egentligen. Lite pill eftersom huset inte är rakt, men i övrigt så gick det här väldigt smutt. Då var vi klara. Nu sitter den på väggen, covern, och det ska torka 24 timmar innan vi får tapetsera eller måla på det här. Jag är i alla fall klar, men Micke, han inspekterar alltid lite längre. Nej, det ser skitbra ut. Lappat och klart.